om dessa problem länge. Men den unga mannen som i media kallats för 23-åringen med vars namn är Tide Kallblod sköts ner vid den inte första gången han blev utsatt för grovt våld. I januari i år blev han skjuten i axeln. Våldet omger oss. Det uppstår i mörkret och det går i gatulyktor som politikerna släcker för att spara pengar. Och i hopplösheten hos en generation som saknar jobb och framtid. Efter att ha blivit skjuten i axeln gick Dirren med i Pantrarna, en social rörelse som arbetar för upprustning av förorten. Pantrarna vädjade i januari 2012 till tjänstemän och politiker i stadsdelen om satsningar för att förebygga denna sorts våld mellan unga. Svaret från de folkvalda var då: detta är inte en politisk fråga, utan en polisiär fråga. Detta svar gav man trots att Dirrens hem, Biskopsgården, är en stadsdel som präglas av hög arbetslöshet och ett valdeltagande bara på 65%. Det är en plats där enbart 35% av eleverna lyckas gå ut med grundskolan med godkända betyg. Där 9 av 10 bostäder är byggda för över 40 år sedan och det finns 0 fritidsgårdar för äldre ungdomar fortfarande. Pantrarna har uppstått som ett svar på dessa förhållanden. Pantrarna arbetar för upprustning av förorten och är emot alternativa negativa förebilder och attityder. Pantrarna är emot våld, mot kriminalitet, mot gäng som leder till detta. När media skriver om att våldet i förorten beskrivs oftast offren som kriminella och kända av polisen, istället för att undersöka och beskriva den sociala miljö som skapar man en bild av att våldet bara finns i förorten och bara angår förorten. Göteborgs-Posten, publicering av fullständigt obekräftade rykten om en brottsoffret Dirren är en del av en negativ struktur, har lett till svartmålning av offret som individ. Det är inte underligt att turkisk media i söndagskväll informerade om dessa rykten påstod att mordet på vår vän och vår bror är en intern uppgörelse bland pantrarna, som är totalt falskt. Samhället sviker oss som lever i förorten. Media sviker våra döda.